Vad är det vi nu ser? Vad ska ni berätta? Det är terapikatten som vi har, ja, framförallt kanske på särskilda boenden hos människor med demenser som kanske är lite oroliga och så. Så kan den här ha en lugnande effekt. Har den på många, på en del har den inte alls det, men det får man ju testa sig fram. Men den är en bra hjälp för en hel del. Det här är ett trygghetslarm, mobilt trygghetslarm med GPS som man kan använda ute. Det vanliga trygghetslarmet fungerar ju bara inne och hemma. Men det här, om jag larmar med det här ute, så ser de direkt på larmcentralen vart jag är och kan ringa ut personalen och komma och hjälpa mig där jag befinner mig. I Sampskogen eller vad det nu kan vara, på Lillänge köpcentrum. Ja, det här är en tillsynskamera som man kan ha om man har tillsyner på natten och så upplever man att man blir störd av det. Man kanske vaknar när de kommer och ska titta till att jag ligger och sover. Det kan också vara så att man är två stycken och en har nattillsyn och den andra blir störd. Då kan man ha en kamera istället. Och då funkar det så att man bestämmer på vilka tider man ska ha tillsyn. Och då lägger vi in det till larmcentralen. Och de kan bara titta i kameran på de tiderna som vi har lagt in. Och när kameran inte är igång, när man inte tittar i den, då står den så här och pekar rakt upp i taket. Sen när de gör sin tillsyn, säger vi att det ska vara klockan 12 på natten, då fälls den här ner och tittar så jag ligger i sängen. I 20 sekunder tittar den och sen går den upp igen.